Transformers, Hunt for Decepticon, Scout Class, Breacher. Här har vi Breacher som är Seasprays kollega, kanske man kan säga. Han passar perfekt att köra upp i Seaspray. Alltså, ni förstår vad jag menar. Att åka upp på Seaspray och parkera där och åka med. Mm? Ja, precis, det är precis det jag menar. Mm? Yes, han har ett rörligt kanontorn. Yay. Pang, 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 pang. Och rullar trevligt. Och har lite clearance issues på vissa ställen har jag märkt. Men det får man ju leva med. Det är så allt bara en scout. Ja, transformation. Jag börjar med att rycka bort den där. Det är helt frivilligt. Vi separerar lite här. Vi lossar på de här så att det sitter liksom löst överallt. Sådär. Och nu är det ju lite grann hur man vill göra här. De här tar vi och fäller ner. Så. Så vi kan bilda benen på han. Sådär. Och sådär. Då tar man de här bitarna och fäller dem ner. Och fäller dem ner. Så. Och de där ska dit. Sådär. Sen tar vi hela det här partiet. Vi drar ut armarna på han. Vi lossar dem. Här, de sitter fast i små peggar. Så. Vi tar och vrider runt hela det här partiet. Så. Och fäller ner den där biten där. Den här delen ska vridas framåt. Sådär. Sen vinklar man upp hela paketet här på. Och nu ska vi se. Ska man först snurra runt den här. Så att det öppnas där. Och sen så ska vi vrida. Så. Kolla bröstpartiet. Såg ni? Bröstpartiet vids alltså neråt. Sådär. Så. Så allting klickar i överallt. Så. Och vi tar. Följer ut han, armarna på han. Och de här vrider man runt. Sådär. Vi bara hittar ett bra läge på allting. Så att allting sitter där det ska. Så. Och så. Det är lite kuppvarning med de här sidskyltarna här så att säga. Man får hitta ett sätt som passar helt enkelt för just dig. Tittar vi på hur det ser ut så här då. Så ser ni bara halva. Men mycket trevlig. Först och främst. Och hans vapen här kan placeras på många sätt. På armen så här om man vill ha den där. Kan det vara. Och han har även plats här på händerna. Så. Så han kan hålla den sådär. Och man kan säga så här att jag älskar den här scouten. Jag tycker han är riktigt grym. Han är häftig. Han är elak. Och han har ett... Jag gillar hans face. Han har ett eget... Han har väldigt säreget... Han har ett väldigt säreget huvud som ni ser. Lite eget stuk på den. Jag tänker lite mecha, anime... vibbar när jag ser det. Och helt okej kan jag säga. Lite rörig här bak tycker jag att han är. Men annars så behöver vi inte kolla på baksidan hela tiden. Eller? Breacher är en riktigt häftig liten scout. Och jag rekommenderar honom varmt. Han tillhör de absolut bästa scouterna ni kan få där ute. Så att tveka inte att införskaffa Breacher. Så sagt, tveka inte att införskaffa Breacher. Har ni Seaspray så gör ju inte den saken sämre. Så Transformers, Hunt for Decepticon, Scout Class, Breacher. Han har ett väldigt säreget